Det känns inte bra. Han kom från ingenstans. Jag såg inte var han kom. Jag hörde att han kom bara. Och sen valde han att vara snuskig mot mig. Vad är det vi har? Vi har springa ut. Jag misstänker att vi behöver springa rakt fram så. Eftersom jag misstänker att han är mitt i här. Fort bort till Subway Control Room. För jag tror när vi väl kommer in här. Då får vi tag i shotgun sen. Så tror jag inte han följer efter om jag ska vara ärlig. För då kommer vi in här. Då kommer säkert han som vaknar, som låg här, vakna till liv. Simple lock, gun rack. Mm-mm. Simple lock, control panel. Ja. Så vi sparar väl härifrån och... tre minuter hann vi spela. Na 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 na. Alltså, om han vaktar den, undrar om det är smartare att springa upp sådär då. Men då har han så mycket mer tid på att komma ifatt mig. Okej. På något sätt så får jag en känsla av att jag inte ska kunna springa åt det hållet. Men vi tar ett försök. Wow, freaking... I mean, come on, man eating. Vi ska bara upp här i Subway Station, man. Stars. Vaknar du till liv nu, Bergis? Nej, det är lugnt. Vi börjar med dig. Ooh, run away! Är det som är melodin i det här spelet för stunden. Just det, vi skulle... tagit våran ammo där, va? För han låste in den för att han inte hade någon ammo. Medan han stack ut för själv hitta ammo. Okej, fyra, okej. Okej, det är bara att springa in i nästa rum här då. Jag får en känsla av att han inte följer... Carlos, I'm in the control room. Now what? ...är här inne eftersom vi ska göra lite pussel. Okay, give me a sec. All right, where are we headed? The train has stopped at Redstone Street. We need to reach Fox Park Station. Can you program that in? Hey, I'm Supercop. Consider it done. Okej, Supercop. Vi ska ner och ner. Please enter our route. Nu ska vi se. Faust Avenue. Anta att det är två. Och sen ska den till Raccoon Central. Anta att det där är Raccoon Central. Och den ska... är det spår 3 det där? Det ser ut att vara en 3. Vi kör på 3. Och sen ska den till St. Michael's. Nej.
Det är den tror jag. Och då ska vi ta spår 2. Och sen ska vi till Fox Park. Då ska vi upp till spår Enter. Valid route confirmed. Carlos, it's me. I finished inputting the subway route. Jill, you are bam. Amazing. Bam! Beefcake! Hurry back to the station. We'll make sure the subway's ready to depart. Okej, okay, subway station to depart. Då är vi i det här dilemmat här nu. Vi har green herb, inte viktigt. High grenade gunpowder. Gunpowder and safe som vi inte har listat ut koden på. Gunpowder red herb. Här har vi inte hittat någonting ännu. Padlock door. Den kommer vi in i nu, så den kanske vi ska ta. Här har vi en dörr vi inte har tittat in i. Den kommer, chain door kommer vi in i nu va? Okej. Okay. Våran kompis är ute borta. What the fuck? What? Okej. Okay. Tror att Mr. T är kvar, för jag känner ju för att jag skulle vilja springa och kolla den dörren där, chain door. De här grejerna kan vi ju droppa, safen hade varit grymt att kanske... Oh. Nu måste han ju dött. Han dog. Varför blev de muterade på en gång? Okej, okay. vi springer mot chain door här borta. Den som var här nere. Jag tänkte just eftersom vi hade grejerna med oss här. Ja. Orolig. App. Okej, nu kanske jag bara fick en av de där tre som stod där inne. Nej, jag fick alla. Ja, det var ju hyfsat gjort då. Hyfsat bra gjort. Hand grenade. Okej, okay. Shotgun. Allt för att kunna plocka upp handgranaten. Okej. Skiter i de sakerna, vi struntar. Safen har vi inte fått någon ledtråd till. Jag orkar inte kolla upp heller för fuskade. Säkert finns det kanske någon ledtråd här. Och då har vi... En dörr och en padlock door. Så frågan är vilken väg. Vi springer rakt in i donut shop och över vidare. Jag misstänker att han står säkert här och vaktar någonstans. Ja. Don't you even think about it, man. Oh, damn, vilken räckvidd det var då. Kom han in nu eller? Nej. Kan vi skjuta genom gallret kanske? Varför gjorde jag inte det från början för? Vänta, dog nu till slut.
Musiken är igång igen. Bra! Droppar vi lite grejer då. Den droppar vi. Vi droppar en health. Kan väl take out. Lika bra att ta all ammo med oss. Två slots. Droppar vi den. Jag känner som att vi behöver ha tre här platser. Okej. Okay. Rolling good. Rolling good. Okej. Okay. Lägga på ett ben här rakt igenom den här röda zonen. Vi missar det som finns där. Vi kollar där. Den dörren ska vi försöka komma ihåg att kolla. Den röda ska också en padlock. Så att vi får... Ja, där stod han. Precis som jag trodde. Jaha, är det han som muterar dem? De springer så satans långsamt! Okej. Okay. Men sluta, kompis. Du och jag är inte kompatibla med varandra. Ja, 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 ja! Springer vi in här då? Okej. Okay. Examine! Jag tar allting. Nej, det finns mer loot inne. Här hade vi något. First aid spray, bra. Så, då har vi tagit allting. Nu ska vi bara springa tvärs över gatan när våran kompis... ...är på andra sidan, precis. Som sagt, tvärs över där. In! Wow, shit! Åh, det är ju Megaman! Och Arthur, special edition, men Megaman! Fan, vad främt! Du! Jag skulle vilja ha Megaman-gubbe! Han är skitsexy! Hur ser där Megaman ser ut? Inte som en blå gubbe eller barn. Åh, det kan jag. Jag är lite... Okej. Okay. Your Charlotte doll. Bobbing heads dolls. Toy uncle look for me. Det har vi gjort. The original Charlotte doll was based on the likeness of Toys Uncle founder Charlie McBurgen and has become the mascot for the company. We're pleased to present the porcelain Charlotte doll celebration 25th anniversary. Individually handcrafted with love and care by our staff, this limited edition item makes a precious gift. We hope all will find this place to a cherished member of our family. Caution, this product is extremely fragile. Take care not to drop or strike it. Hoppas det bara var tre här, men jag misstänker att det är en fjärde. Så frågan är ju om den finns här eller där. Ja, vi ska ju i alla fall springa mot Subway Station nu här. Ja, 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 kompis! Men alltså, det där var inte snällt. Ja, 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 ja. Upp med dig. Vi har öppnat den här nu. Vi ska in här. Och sen ska vi knuffa undan den där zombisen när vi ligger ner. Och så kommer han att slå på oss igen här. Han kommer inte in där, för han kan inte komma igenom små dörrar.
Okej, då skjuter vi dig på bröstkorgen då. Där! Då måste vi bara kolla vart vi ska. Okej, det är inåt höger här. Okej, då ska vi inte ut igen då, antar jag. Uff. Uff. Vi tar väl... Tar ut den första spray. Vi hade väl en... Det här var den sista. Okej, då sparar vi den. Sen tar vi ut... Får lite korsen. Ja, det var bara tre. Okej. Det här var alltså några bonusgrejer alltså. Give me the magnum. Tactical shotgun. Boom, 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 boom. Och det där är nog det bästa. En hip pouch så att vi får två rutor till att bära. Det där är nog typ det bästa vi kunde få. Okej. Okay. Combine. Finns säkert en bättre shotgun sen längre fram i spelet, men... Så. Store. Så det var någonting mer här. Där ja. Blup. Ah. Då är frågan egentligen. Vad missade vi här? No loot. Här kollar vi inte alls. Vi missade lite små grejer. Green herb. High grenade gunpowder. Safe. Det är det enda som jag känner lite lurigt. Och här då. Någonstans så finns det någon text som säger vad kombinationen är. Det kanske fanns där inne. Det var bara jag som kanske kollade dåligt. Men. Jag tänkte faktiskt runda av det här nu. Nu kommer det säkert bli konversation med dem där nere. Och kommer vi till ett nytt område. Jag tycker det är ett ypperligt tillfälle att runda av det här så att det inte blir allt för sent. Jag är lite trött efter gårdagens typ 21-1 varvning av Skyward Sword. Så att vi fortsätter med det här imorgon. Samma plats, samma tid. Klockan 10 ungefärligt så börjar streamen. Så kör vi vidare i det här spelet då. Faktiskt. Ja, vi kör så. Eller hur? Alla håller med. Det är tyst i chatten. Alla håller med. Jag räknar med att ni alla håller med. Ni har ingen val för jag kommer avsluta streamen. Men skitgrymt. Det här spelet är faktiskt ganska fresh remake ändå på Resident Evil 3 skulle jag vilja säga. Precis som Resident Evil 2. Jag vet om att spelet är mycket kortare än Resident Evil 2. Vilket är en del av kritiken. Och sen är det en annan typ av gameplay i och med att du är jagad av den här Nemesis-snubben hela tiden. Så det här kommer väl kanske... De säger att det är runt 6 timmar. Jag räknar med att det kanske är 3-4 streams beroende på hur länge jag spelar alla streams. Bara så att ni vet. Så att det här kommer vara ganska kort serie. Som sen kommer klippas upp i episoden. Så jag skulle säga... Ja, vi ses imorgon, Marcus. Ja, men jag kände, jag har haft det här. Jag plockade upp det i julas ungefär på någon rea eller något sånt där. Så att jag har inte betalat många hundra lappar för det här spelet. Så jag kände att det vore dags att spela klart det. Jag gillar ju Resident Evil-spelen. Så att vi syns imorgon om när vi fortsätter se det här och så säger vi godnatt till dem som behöver sömn och övrigt så grymt så kör vi vidare imorgon. Game on!
Eller hur? Game on. Godnatt allesammans.